20 år och en halv poäng. Det leder igen. Helt sjukt. Ja. Ja, där satt den. Det här med bra jurypoäng och sånt där, det har, vi har varit glada i en stund och sen, det tänker vi inte på alls, ni vet. Nu när man har fått en annan låt, då blir det en helt ny tävling, det är det som sker. Det är en ny låt och en snabb låt. Jag är ganska slow i vanliga fall, så det blir jävligt mycket tänka och sen måste man... Jag måste tänka, träna och tänka snabbt och träna och göra fort grejer. Så. Yes. Ja. Lite fortare. Jag blir så, det är så jävla svårt alltså. Just att få med armar likadant så här och så ska man få med fötterna på ett annat sätt och så ska man ha upp och ner och upp och ner. Vi har tryckt in väldigt mycket i det här programmet, i steg och teknik, så det är bara man kommer ihåg allt som ska göras. Nej, jag får tänka svin mycket på att få till det, alltså. Det är jävla svårt, men ja, man får väl göra det bästa av situationen. Just det! På isen ser vi Markus Fagervall och Johanna Götesson. Ja, det var mycket still standing här ikväll från Markus sida. Men stegsekvensen de gjorde började på ryskt maner med Jagodinsteget, kan vi kalla det för. Snyggt plogstopp. På stället studs. Sen klämde han i med ett trehopp. Det så kallade hockeyhoppet. Och sen avslutade han med mackan. Som en räkmacka på Halis. Ja, hockeyhopp! Hockeyhopp. Hockeyhopp, har det varit du som lärde honom hockeyhoppet? Nej, jag vet inte riktigt vad hockeyhopp var, men... Det var ett försök till tre hopp, ja, också. Ja, just det. Det var en hockeykille som gjorde tre hopp, helt enkelt. Ja. Det var någon slags story som utspelade sig. Vad handlade den om där mellan er? Det var som en musikal. Ja, det var lite musikal. Jag var... den glada ryssen och så kom jag in och vart den arga ryssen och sen vart jag glad igen och sen följde jag pladask. Ja, det brukar sluta så. Ja, exakt. Men du är ändå manlig när du åker med så här raka armar. Annars är det ju så i konståkning kan jag tycka att kvinnor ska vara kvinnor och män ska vara kvinnor. Men du kör ändå lite så. Arga armar. Är det något du tänker på? Nej, vi har tränat svinhårt på det i veckan med arga armar. Det har varit temat på träningen. Så. Hörrni, här får ni era poäng. Fredrik ger 4,5, Lotta 5,0, Christer 4,5, Emanuel 4,5 och Britta 4,5. 23 poäng och ledning. Nej, men hörni, etta igen. Hups. Oj, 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 vad ska det här sluta? Jesus Kristus, ingen aning. De fy fan, vad kul. Dig,
Jag håller på att tuppa av. Vad säger du? Ta den här. Vi kollar med ispanelen hur de motiverar det här. Ja, Lotta, herregud, 5,0. Ja, jag var lite oroad där i början när det stod lite stillastående, men sen bara brakade det loss. Det var fin teknik, otroligt snabb stegsekvens. Ja, riktigt bra. Du hade även utstrålningen som jag tyckte du saknade lite förra veckan. Ja, om man ska gå in på Petter Tesse så är jag nog inte riktigt för de där arga armarna. Jag vill gärna ha dem lite mjukare. Man kan vara manlig ändå, fast man har mjuka armar hela vägen ut i fingerspetsen. Okej. Okay. Ja, de arga armarna, det var då när han sträckte för mycket. Alltså eller han... liksom det där typ stekspadehandel liksom. Stekspadehandel, ja men precis, det är en klassiker. Britta, vad säger du då? 4,5? Ja, jag var också väldigt imponerad av dagens övningar. Vad jag efterlyser nu, det är ju lite mer svårigheter. Du gjorde 3 hopp, men du kan säkert lägga på lite flera hopp. Och men sen... det där hoppet var väldigt bra. Ja då, men det kan bli bättre. Och sen... Och sen så vill jag se lite mera lyft. Lite mer paråkning, parlyft och lite piruetter. Ja, piruetter såklart. Ja. Tack så mycket ispanelen. Är Markus din favorit i tävlingen så ringer du 099-400-209 eller så smsar du Markus till 72-400. Markus och Johanna!